stack jag in och kollade på Sky High. Och så söp vi och sånt yngre och han rev ner byggnadsställningar. Han var riktigt så här vild liksom. Så jag tänkte, fan kul var det här. Så stack vi in backstage med, till Claes, vad heter han? Claes Yngström. Och Yngve bara tog hans gitarr. På tösta gurkan liksom. Och så började han lira som fan. Och jag vet att alltså, han spelade så fort han bara kunde. Och rent och allt han kunde så här. Så bara gav han tillbaka till Claes Yngström och sa, Yngve Malmström har det här med. Liksom. Och han stod bara där. Vad fan var det liksom som hände? Sen köpte jag gitarr.